Symbolo är ett perfekt sätt egentligen att skapa sin personliga lärmiljö. Symbolo är en plats på nätet som tillåter dig att på ett väldigt grafiskt sätt egentligen lägga alla dina favoriter som du hittar på nätet. Och ganska så snabbt så är det egentligen bara att titta på den här lilla introduktionsfilmen. Och känner du att du vill signa upp för ett konto där så är det bara att klicka på Create Free Account och följa de reglerna som finns där. Men jag tänker logga in och följ med mig här nu så ska jag visa hur man skulle kunna lägga upp saker och ting här för att skapa en struktur på sitt lärande. Det första du möts av när du loggar in på Symbalo är förmodligen någon typ av flik här som de själva har skapat åt dig med olika så kallade tiles eller plattor här som ligger till olika typer av favoritsidor. Och jag tänkte visa hur du själv kan skapa dels både sådana här flikar och hur du kan lägga till sådana här plattor som länkar dig vidare till dina favoritplatser på nätet. Här under den här så kan vi kort titta, har jag redan gjort i ordning en liten webbmix. Jag kallar det för en webbmix och därtill en bakgrund också. Det finns ett antal bakgrunder att välja på om man inte vill ha vanlig enfärgade. Här har jag lagt ut lite länkar till TED.com, YouTube, Wikimedia Commons, Flickr och så vidare. Apple och Microsoft och jag har också länkar till mina lärosäten där jag då läser på. Och andra skolrelaterade grejer. Också lite länkar till dagsaktuella nyheter. För att skapa en egen sån här liten flik och börja lägga ut sina egna plattor och skapa sin egen personliga lärmiljö så trycker man helt enkelt bara på plustecknet här. Och ger den här ett namn. Och naturligtvis så skapar du din alldeles personliga lärmiljö utifrån dina intressen och vad det är du vill lära dig som du hittar på nätet. I mitt fall så hade jag tänkt att samla lite kring videoredigering här. Och jag gör inget mer än så i nuläget utan jag väljer att lägga till den. Därmed har jag en slags tom yta här och kan lägga till nya plattor. Och den heter videoredigering där. Som standard så ligger Google sökmotor alltid tillgänglig rakt i mitten. Och det finns goda skäl till det och jag kommer strax till det. Men låt säga att jag ska lägga till en ny här men att jag i nuläget inte riktigt är säker på vad det är jag vill lära mig så kan jag alltid googla det här. Och det första jag ska titta på är helt enkelt hur man Hi, jobbar and med welcome to Movie Windows Live Movie Maker. Maker. Vid en Google-sökning så får man oftast upp väldigt många träffar, i det här fallet strax under 5 miljoner träffar. Och det finns en rad olika videoklipp här och man får naturligtvis botanisera och hitta det som man tycker själv är bra. Men jag tar det här som ligger på YouTube. Det videoklippet hade jag tänkt att titta på lite senare sen för att i nuläget vill jag bara samla på mig ett antal bra länkar som jag kan ha med mig. Och det jag gör då är helt enkelt att jag kopierar den här adressen. Gå in i min Symbalo och trycker på en av de här plattorna som heter Add New Tile. Skapa en sån platta och här klistrar in den länken genom att högerklicka. Nu får den automatiskt ett namn och den får automatiskt också en ikon. Du kan ändra de här ikonerna och lägga upp egna bilder kring de här. Testa gärna det så fort du har tid. Och är det så att det inte blev rätt här så kan du alltid avbryta. Men i det här fallet så väljer jag spara. Och därmed så har jag fått min första lilla länk där. Och den här kan jag naturligtvis flytta runt precis som jag vill också.
Och jag kan också högerklicka på den här plattan och välja att editera. Flytta till exempel mellan olika flikar och jag kan ta bort den också. Och det blir ju en webb 2.0-applikation det här eftersom du kan lägga den till Twitter och Facebook direkt och du kan sprida den här vidare sen. Du kan sprida hela din symbol här om du skulle vilja göra det genom den här knappen sen som heter Share, alltså dela. Men jag är nöjd där och fortsätter min resa och vill samla på mig lite stoff för jag ska lära mig mer om det här sen. Och jag upptäckte en grej här faktiskt att det fanns flera videoklipp här. Editing in Windows Live Movie Maker. Den ska jag titta på lite senare sen så jag kopierar den adressen. Och lägger till ett nytt. Liten platta. Den bilden var faktiskt ganska så trevlig så den hade jag tänkt att ta. Och sen så väljer jag spara. Release. So I'll be going over. Flytta runt dem lite. Sen när det gäller just videoeditering så arbetar jag mycket med ett program som heter Camtasia Studio. Jag kanske vill lära mig mer om det också och söker efter tutorials kring Camtasia. Kopiera den adressen. Skapa en ny liten platta och lägger in den. Det är ganska så bra faktiskt att välja lite bilder, de här traditionella ikonerna så du själv lättare hittar bland just dina favoritlänkar. Sen är det naturligtvis bara att fortsätta och lägga till så mycket som bara du vill kring det ämnet som du vill lära dig mer om. Och det fina med det här är när du samlar allihopa de här, det är ju att när man klickar här så kommer videoklippet direkt i här. Jag behöver så att säga inte gå in på YouTube-sajten utan kan titta på videoklippet här. Här under Options så kan jag påverka olika inställningar på min så kallade webbmix här. Dels kan jag byta namn på den. Jag kan ändra bakgrund och ikoner, storlekar och annat. Till exempel just bakgrunden här finns det ett antal förbestämda bakgrunder som man kan välja på. Och det är bara att botanisera och välja precis som du vill. Du kan också ladda upp en alldeles egen bild om du skulle vilja göra det. Som du upptäcker så finns det ingen spara-knapp oftast här inne när du jobbar. Möjligtvis när du kanske ska spara när du har lagt en sån här så kallad platta här, eller en tile. Men annars är du online och sparar allting. Här under dela-knappen eller share så får du en rad olika möjligheter att dela den här mixen som du har gjort i ordning. Du kan göra en beskrivning av den också. Du kan lägga till så kallade taggar som det, så att det blir lättare att söka på det. Och här kan du dela med dig dels via en länk till exempel i e-posten. Och du kan också dela med dig via Twitter och Facebook om du skulle vilja göra det. Om du senare vill så kan du sätta den här
Symbaloon som din egen hemsida och du kan starta här. Och det betyder att när du går in på nätet så har du allihopa dina favoriter samlade under ett och samma tak. För exemplets skull så hade jag tänkt att lägga till ytterligare en sån här webbmix, en kort sådan. Och jag trycker på plustecknet där och kallar den här för molntjänster. Jag är lite nyfiken på om det finns några så kallade ties just för SkyDrive. Och det fanns det ju faktiskt, så jag tänker dra ut den hit. Och när man klickar på den så kommer jag direkt till Microsofts SkyDrive-plats som kommer att byta namn snart som heter just OneDrive. Hur är det med iCloud? Har de något liknande? Och det har de ju också naturligtvis. Så det är bara att dra ut den och därmed så kommer jag till Apples motsvarighet till molntjänsten och kan logga in där. Så det finns en rad möjligheter att plocka ut sina så kallade plattor här genom att dels lägga till dem och söka efter dem. Eller så kan man här uppe söka om de redan finns.